Nyligen infryst äggula med vispgrädde. Serveras med fuego español. Yasri, vad tror du om det här? Ska vi äta äggula för efterrätt? Det står så i alla fall. Isak? Undrar vad det kan vara. Infryst äggula. Det kanske är en kod. Han är klurig. Mm. Äggula och florsocker ska visst vispas ihop i alla fall. Nu är det nästan som äggtåret. Så hade vi haft lite... Vadå? Konjak som kommer att prova det. Men nu har vi ingen konjak utan grädde som även den ska vispas. Och sen ska det visst i punch i äggulevispet. Eddie, tänk om inte alla dricker alkohol. Jag vet, det är alkohol. Jaha, då kanske det är okej. Yasri, kall äggula, florsocker och grädde. Vad kan det vara? Vad är kallt? Ah, okej. Glass. Såklart! Då jag kan äta. Glass kan aldrig vara fel. Ja, det har du rätt i. Isak, det blir glass till dessert. Hemmagjord glass är ibland i jordbruk som finns. Men vad fuego española vet jag inte. Katrin, kanske du kan hjälpa till lite? Någon spansk, någonting. Vet faktiskt inte riktigt. Nej, det blir till att fråga kocken igen. Ja, det ska bli flamberad banan. Alla kan ha det. Aha, och det gör man såklart precis vid servering. Glassmeten ska i alla fall in i frysen. Nu ska vi fixa lite flamberad banan. Ah, fuego español. Ska vi köra fuego? Ska vi skaka loss? Skaka rumpa? Skaka rumpa, det är ju för sig kul. Men nu ska här flamberas bananer som har gottat sig i en karamellsås på sira. Mums. På med bananlikör, calvados, absint och så lite eld. Lite eld! Eld! Eld? Vad är det för tända? Eld! Tänt var det här. När det flamberats klart ska allt läggas upp. På med bananerna och den hemmagjorda glassen och lite sås från pannan som vispats ut med grädde. Då är det dags. Till dessert, nyligen infryst äggula med vispgrädde. Serveras med fuego español.